Hej på er! Jag tänkte jag ska försöka göra en lite kortare sminkvideo den här gången. Alltså alla mina sminkvideos drar ju iväg i tid runt en halvtimme. Och jag tänkte det här skulle bli en kanske en 12 minuters eller någonting sånt. Jag har lagt på basen och såg ni ögonbryna? Va? Jag använder den här paletten. Och det här är Freedom Makeup. Och det är en av de, man säger, de märkena som Makeup Revolution har. Och jag, som ni såg, så använder jag ju sån här stencil då för ögonbrynen. Ni vet ju att mina ögonbryn är ju mina akilleshälar. Speciellt det. Idag tänkte jag att jag skulle försöka göra en grön. Jag vill ha en grön makeup. Jag vill ha en rätt så färgstark makeup vill jag ha. Och jag tänkte använda den här paletten. Det är min senaste palett från I Heart Makeup. Och det här är också då en chokladpalett. Och jag har ju visat flera chokladpaletter tidigare. Men jag älskar de här. De är prisvärda och de är så otroligt bra pigmenterade och lättanvända. Så att, alltså jag bara älskar de här paletterna. Och sen den här mintchoklad nu då. Den doftar en svag doft av mintchoklad. After Eight. Ja, men alla de här chokladpaletterna doftar ju lite svagt av choklad eller vanilj. Så här ser den ut inuti. Och jag vill ju då försöka använda de här lite grönare, lite klassigare färgerna. Men det är trots allt bara en helt vanlig torsdag, så att jag kan inte smacka på hur mycket som helst. Ja, eftersom det är en vanlig arbetsdag. Jag tänkte använda Helene Torsgårdens borstar. De här, så här ser de ut. Från Baby Beauty. De tänkte jag bara använda nu faktiskt. Och som vanligt så lägger jag ju då en övergångsfärg. Eller man säger transition color. Över hela ögonlocket och ända upp till ögonbrynet. Och den färgen lägger man ju då för att man ska kunna blanda in övriga färger i den. Så, och sen behöver jag ha någonting ljust under någon grön så att den ska liksom synas. Jag provar att lägga, nu ska vi se här. Jag provar att lägga den där faktiskt på ögonlocket. Se ifall det går att få fram den här gröna färgen. Den färgen, den matchar ju perfekt mina blommor här på blusen. Ja. Den med för all del. Det är så jag tänker att jag ska ta en makeup som matchar min blus idag. Då har vi försökt så där. Och då ska vi se här nu. Jag tror jag måste nog grunda med den gröna färgen för att få något djup i, inte bara lägga på den här glittriga, utan jag börjar med den här gröna. Det är en matt. Det är en matt grön färg. Jättefin är den. Så. Och jag älskar ju grönt. Och jag älskar ju alla kulörer av grönt. Och det har jag gjort så länge jag minns. Alltså grönt får mig att må så himla bra. Jag dras hela tiden till gröna färger. Det här blev ju kanonbra. Kolla vad fint det syntes. Och nu gäller det ju bara att blanda in det här. Blanda ordentligt så att det inte blir några skarpa linjer. Jag lägger upp den en bit upp på brynbenet här. Så att den syns även framifrån. Jag vet inte om ni syns, men
Längst uppe här så har vi då den här övergångsfärgen ren. Så här nere har vi grönt. Och sen här emellan då blir det som en, det blir en blandning av de där två färgerna. Och det är just de här liksom mjuka övergångarna man vill ha. Och det är därför man lägger den här övergångsfärgen då. Så att den kan binda ihop färgerna med varann. Så där någonting. Nu tror jag faktiskt att jag vill lägga på lite av... Ska vi se om jag hade någon bra... Packa på pensel. Sån här smalare pensel. Det är bra att packa på ögonskugga med. Och då tar jag den här nu då. Den, för det är den gröna jag är ute efter. Och packa på den. Ska se, måste jag kolla i spegeln. Det blir inte så jättestor skillnad tycker jag. Vad tycker ni? Ser ni någon skillnad? Jag tycker nog inte. Men jag lägger på andra med. Kanske till och med så att du måste lägga på med fingret. Ja, det händer lite mer. Så. Sen vill jag på något vis ha, jag vill ha in där lite grann av den här gula färgen. Så den lägger jag mitt på ögonlocket. Så där. Så det blir som en liten highlight eller något. Ser ni? Bara mitt på ögat. Så där någonting. Alltså den var otroligt lättarbetad den här gröna färgen. Jag har ju mycket grön färg nu på ögonlocken. Men det går otroligt bra att blanda. Och det blir liksom inte kladdigt. Det är det här lilla, det här som har blivit så här nedfall. Men det får jag får lägga över ny foundation. Så täcker det det. Det där tyckte jag blev riktigt, riktigt bra. Jag vill ändå ha en mörk skugga i ögonvrån. Ja, jag lägger lite brunt längst ut här nu då i yttre ögonvrån. I brist på svart. Det här går ju jättebra. Det kanske blir lite mjukare då. Än när man kör svart. Så. Nu ska jag ta och putsa upp lite grann här under och jag lägger nog på kajal och mascara också, så återkommer jag med färdigt resultat snart. Så där, då har jag bara lite rouge kvar. Det här är en krämrouge som i början så tyckte jag var jätteläskigt att använda krämrouge. Alltså ni ser hur lite jag på. Jag bara duttar. Kanske duttar ner två små korta dutt. Och sen så har jag på lite grann på kinderna. Bara för att få lite färg. I början tyckte jag var jätteläskigt med krämrouge. För att självklart var det så att jag tog för mycket. Och sen är det ju ofta så att jag har ont om tid. Så då tar jag samma rouge på läpparna. Bara för att få lite färg. Så, lite balans åt ansiktet. Och då är det här klart. Nu ska jag se här hur det ser ut på nära håll. Jag ska se, så här. När man sitter så här. Nu ska jag se. Egentligen vill jag sitta så. Ska jag göra det? Det är lite konstigt. Det gäller att hitta bra ljus, så här. Jag tyckte det här blev helt okej faktiskt. Jag ville ha en grön ögon. Och det fick jag ju faktiskt. Nu. Och jag tyckte det funkade bra att köra brun skugga längst ut. Behövdes inte alls användas svart skugga.
Ja, nej men det får helt enkelt duga så här. Det är ju bara ändå en helt vanlig torsdag. Ja, okej. Hoppas du får en bra dag. Hej då!